Hej, välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Matkanalen av Arla. Idag ska vi göra tartar. Jag vet vad som är där under. Ingen aning vad som är här under. Men jag tror du var programledare, Nisse. Vad menar du med det? Precis så som jag sa det. Ja. Nu kör vi. Nu kör vi. In i dimman. Ner i gruvan. Ja, ner i gruvan. Ja. Nu ska det knegas. Ja. Ja. Jag vill ha sista ordet. Okej, okay, mystery box in the making. Okej, okay. Okay, det kanske är en Pokémon här under. Ja, men, om du öppnar och det är en Pokémon här under så kommer du ha någon töntig Pokémon tror jag, men jag kommer ha Fire Pokémon. Okej, okay, coolt sagt. 3, 2, 1. Nej men va? Vad coolt. Har du gjort en råbiff? Nej, men jag lagar aldrig mat ju. Nej, men det är lycka till. Kan du inte hjälpa mig, Nisse? Du har ju fått oxfilé här. Och du ska ha lök och så äggula och så ska du göra en kapriskräm. Jag har ju bara fått rödbeter. Och till det har jag rödbeter. Din mat ser lite mer ut som att det är för en chihuahua om jag är för liksom... En chefer. Ja, en chefer. Ja. Men så här. Ja. Du kan ju... Gud, hur ska du göra det här? Alltså, vad är det här ens? Är det honung? Nej, det är senap. Jaha, nice. Det du vill göra är att den där ska tärnas upp fint. Okej, okay, ja. Det kommer en kapriskräm som du har majonnäs, dijon, crème fraîche och kapris. Okej. Okay. Kaprisen kommer du hacka ner lite också sen. Ja. Vad har vi här då? Vattenkrasse. De här, de ser lite trötta ut. Ja. Vad gör man då? Hålar! Nej, inte helt lugnredning. Isvatten. Den är de här isvatten. På riktigt? Ja. Okej, okay, men jag gör det. Så det finns is här uppe. Det är det första vi kan göra, så räddar vi dem lite. Jag har fått ugnsrostade rödbeter. Jag har fått kokta rödbeter och jag misstänker att jag har fått inlagda rödbeter. Rödbeter är väldigt bra. Det är mycket antioxidanter och någon sån här röd grej. Men jag tror det är bra för blodkärlen typ. Ja. Det känns ju som det. Ja, okej. Okay, men ska vi börja då? Ska jag börja kutta den här läskiga stekan? Skär liksom jättetunt. För sen ska det liksom... Det ska ju bli såna här små bitar. Så små? Ja. Okej, okay, men ska jag sno kniven? Ja, det är din kniv. Och så börjar jag tänka vad jag ska göra okay. Här då. Nisse. Ja. Hur många gånger har du varit kär i livet? Alltså kär. Då menar jag inte förälskad, jag menar kär. Alltså, ja, det var, alltså så barn, då kunde man ju vara jättekär. Ja, men det är ju räknas. Men det räknas visst. Okej okay, då. Right. Jag har aldrig varit så kär som jag är nu. Nej. Alltså det, för då försöker jag liksom vara kär är på riktigt. Gud vad glad jag blir att höra det. Ja, för att man har trott att så här, sorg är detsamma som kärlek. Eller så här smärta. Men när det bara är glädje och bubbel. Ja, men det kan ju vara väldigt lätt att bero på hur ens barndom och så har varit. Men jag tänker att om man har haft det lite turbulent som barn, ofta i hemmet, så tenderar man ju att hitta en partner som påminner om det där hemmet. Ja. Så att ens liv blir ett spökhus. För att man tror att leva i ett spökhus är frid. Ja, exakt. Så kan det kanske ha varit. Och nu har jag hittat raka motsatsen. Ja, men jag tror att det betyder att du har faktiskt lagt dig själv till viss del. Fan, djupt och fint det här blev. Ja, men jag tror det. Ja. Vi kommer fortsätta vara djupa. Ja. Men det är ju lite så här. Ja. Kommer du ihåg de här små? Ja. Kommer du ihåg de här små rackarna jag gjorde? De kommer vi ihåg. Ja. Vi kan komma här. Ja. Kommer du ihåg dem? Ja. Mm. Nu är vi här. Okej. Okay. Det där blir liksom så svårt att tugga. Jo, sant. Men det ser ut som jag ska servera liksom någon... alltså mössen i Askungen eller någonting. Ja, det är väldigt små bitar. Ja, du ska tänka nästan att du ska göra det. Okej då. Hur många gånger har du varit kär då? Oj, jag har svårt för att bli riktigt kär, Nisse. Okej. Okay. Jag vet inte, jag vill nog ha någon som inte vill ha mig. Allting jag inte kan få ser jag som ett smörgåsbord. Ja. Och det är ju inte jättebra, kanske. Ja, det är ju destruktivt. Det är ju destruktivt, absolut. Och de som bara, nej jag är inte destruktiv, allt med mig bara... Sprillans tipptopp, jag bor i en drömvärld, jag Peter Pan själv. Det är ofta människor som är väldigt läskiga. Ja. För de ljuger. De ljuger. Ja. Jag ska göra en rödbetssartar här. Nu tar jag först den bara kokta rödbetan. Ja. Tärnar ner den fint till små kuber. Sen tänker jag arbeta med de andra lite mer runt om. Så att jag kommer bara använda den här istället för köttet. Okay. Och det kommer jag blanda upp med en liten röra. Den kanske jag tänkte fritera lite... Kapris. Mm. Och sen gör någonting kul. Får se om jag gör något litet med lök. Kanske syra lite lök. Jag fast inte jag gillar det. Men om det bara är lite syra, då typ citron eller någonting. Kan det vara gott. Jag hänger nästan med. Jag gillar det. Det bara känns som att det här kommer ju ta liksom... Men du kommer inte behöva skära upp allt. Du kan vara helt lugn. Ja, för Big Bang hinner ju ske igen innan jag har skurit upp hela den här steken alltså. Kolla, det är den här, du ser den här storleken jag har här. Ja, jag vet men inte. Men det där räcker ju sen. Ja, och så tar vi bara kassa in här i kylen. Jag misstänker att det här var...
Flank vi fick. Det är flankstek. Det är flankstek. Det är en... Yeah. Ja, men ja. Kutta 10 kutt till. Det är som när ett barn ska äta grönsaker. Okay. Och ni, medan hon kör 10 kutt till, så glöm inte ni att prenumerera. Tryck på prenumerera, tryck på ringklockan, för då kommer det pling-ling, plinga till när det kommer nya grejer från Matkanalen av Ala. Säg så, gör det nu. Nu ska jag sätta på lite olja. Och sen, när du är klar där, lägger du dem där och så kör in dem i kylen. Okej, Nisse, nu då? Okej, då kan du göra en liten dressing här. 2 matskedar crème fraîche, 2 matskedar, alltså det är så en halv deciliter, men det är så jobbigt att måtta upp. Så 2 skedar sånt, 2 skedar sånt, 2 skedar sånt. Du går på magkänsla helt enkelt? Ja. Okej, jag kramade ur min kapris från vätska nu, för jag ska i alla fall, jag ska fritera min kapris. Okej, men är du straight? Jag är straight. Du är straight. Har du alltid vetat att du var straight liksom? Ja, det har jag. Du har aldrig liksom tänkt så här, jag kanske är bi eller? Nej, man hade ju hoppats att det hade varit så mycket lättare. Förlåt, visst var det en typ matsked av... Nej, lika mycket av varje. Så jag tar lite... Ja, det spelar ingen roll. Ta lika mycket majonnäs bara. Som jag vet, kör på magkänsla. Men, och du är gay? Ja, jag har nog alltid vetat det. Ja. Det börjar på dagis. För då lekte alla tjejerna, nu ska vi jaga killarna-leken. Ja, så jagade du tjejerna när de jagade nej, killarna? Nej, nej, nej. Jag satt i ett hus helt själv och körde runt min bil eller släppte lös den här sköldpaddan de hade inne på dagiset och fick själv. Jag det levde är klassiskt lesbiskt beteende att släppa loss sköldpaddan. Ja, eller hur? Den ungen. She's playing for the other side, mate. She's playing for the turtle is ain't loose. A straight woman. No straight female. Det var det liksom, men då så mitt under den här nu ska tjejerna pussa killarna-leken. Wow, wow, wow. Ja. Så satt jag själv i mitt hus och bara med en bil. Ja, jag trodde det var sköldpadda. Och då sprang den här tjejen in som alla killarna tyckte var jättesöt i huset med där jag lekte min bil och pussade mig på munnen. Har jag haft mer ångest någonsin i hela mitt liv? Nej. Nej. Jag lovar, det känns som att en tsunamivåg sköljde över mig. Ja. Allt jag någonsin känt, jag kan inte ha känt så mycket för jag var ju ett barn. Jag bara kom upp till ytan, du vet. Okej. Okay. Ja, du, ja, nej men jag har vetat det sen dess. Alltså du får ha lika mycket duschon som du hade av de andra, alltså en tredjedel. Okej, okej, ja, nice. Vill ni ha de här recepten? Upp här, tryck på receptknappen. Pang tjuff. Pang tjuff. Ja. Yeah. Cool. Nej, cringe. Slay. Slay queen. Oh, aj. Nu blir vi cancelade. Cancel. Cancel girl, you got cancel girl. Okej, vad ska jag göra nu? Okej, där du kan krama ur den kaprisen. Mm. Och sen kan du bara byta skärbräda. Okej, ska jag slänga i det här? Nej, men du kan faktiskt använda min skärbräda här lite. Ja, hur ska jag kutta dem? Ja, bara, men du behöver inte göra så fint. Bara hacka över dem några gånger. Okej, tack. Men jag gör det inte lika noggrant som du. Nej, det ska du inte göra heller. Nej. Det är bara att du drar ner dem lite. Men du är klar. Ja, jag är klar. Okej, ja. Har du smakat på den här? Nej, måste jag. Ja, såklart. Okay. Du måste smaka. Och så... Ja, jag vill ha salt och peppar och något spicy. Ja, men du har ju, vet du vad? Du har haft det i kapris. Kapris är salt. Och då är det alltid att dra i det innan du har i saltet. Nej, men jättetrevlig. Mm, trevlig. Det hade man inte trott så det kommer den där munnen. Trevlig maträtt. Okej, okay, nu får du bara ta en bra lök till det här. Bara en lök, eller? Ja, det är rätt. Ja. Oh. Jag är så dålig på att laga mat, Nisse. Nej, men alltså... Jo, jag lovar, alltså. Jag lovar. Jag kan inte ljuga längre. Du är inte jättebra. Tack, Nisse. Där kom den. Vet du vad? Det är först här man kan ta ett steg för att bli, vet, vänner på riktigt. Ja, men... Ja, men att man måste vara ärlig, vet du. Du måste våga säga till mig att nej, Bella, vet du vad? Du har sneda tänder. Du ser ut som en britt. Ja, men de är väldigt sneda. Du ser ut som en bulldog. Nej, det gör du inte. Det är så där fula tänder har inte en bulldog. Man rycker mattan! Slay! Oj, vi måste sluta med det här. Man blir inte cancelad att säga slay, tror jag. Jo. Vad gör du nu? Skulle hacka. Nej, vi ska inte sätta en fond. Okej, nu kommer jag att hjälpa dig. Det enda du har gjort är att hjälpa mig, men det känns som att jag inte gör någonting egentligen. Mm, men annars, vi har inte tillräckligt med film i kamerorna. Okej, okay, nu ska vi se. Den där var min. Nu ligger jag efter av någon anledning här. Det här är en nyhet från Ala. Yoggidröm. Den är fantastiskt god. Krämig persiska. Persika. Wow, den är bra nu, ska vi smaka? Mm. Får inte. Den har någonting. Det är så larvigt. Men den var väldigt god. Den var fantastisk. Man fick fly verkligheten en stund. Vad var det andra för något då? Men vad är verkligheten då, Nisse? Du säger fly verkligheten, men nu vet du att det här är verkliga livet. Nej, men det har... Jag tror ju att vi lever i 2D egentligen, men du uppfattar det som 3D. Men det kan jag med gravitonen att göra. Gravitationskraften, gravitonen. Ja. Den kan man ju inte fånga. Du vet det va? Nej. Man försöker ju, men jag tror ju egentligen att...
Det finns många multiuniversum, eller mycket pekar ju på det. Är den god eller? Ja. Oj, Nisse, smakar du? Ja, jättegod. Oj, hjälp. Men funkar den även som fika? Ja, det gör den. Okej, under de här 36 minuterna... Bella vart borta. Nej, men jag håller på. Jag fick lite inkokt rödbete också. Tänkte jag försöka göra lite fint med den. Jag gör som ett litet lock. Köttet kan du lägga i den där. Men jag hämtar köttet nu då. Mm. Ja. Ta så mycket du vill ha. Och så liksom... Nej, men vänta, vänta. Just det, detta är tartar. Mm. Vi ska äta rått. Exakt. Och sen kan du låta ringen vara kvar. Sen får du liksom lägga ut allt det andra så fint du bara kan. Du har den här, du har löken, du har den här. Sen ska vi på slutet snurra bort det där så att de är färska. Ja. Ängsgröna. Okay. Och så ska jag på något sätt... Sen ska vi knäcka ett ägg också på slutet. Okej, men får jag... Men då gör jag det. Nu ska jag chocka svenska folket. Nu ska jag... Kolla, jag gör ton, Nisse. Du kan få äta den sen om du vill. Okej, Oj! Ja, man äter med ögat också. Det är en kirsch. Nej, men jag byggde ton. Sen ska du på toppen här lägga en liten äggula. Så då kan man liksom trycka ner lite här. Boop, boop, boop. Oj. Oj. Du ska bara vara äggulan, va? Ja, bara äggulan. Ja, kolla nu. Det här har jag lärt mig från innan när jag varit med i den här... Ja, gud. Du ser att matkanal på TikTok. Ser, helt seriöst. Man ser att det där har du gjort förut. Helt seriöst. Ja, eller gud, det bra? Ja, riktigt bra. Jag blandar bara ut lite Dijon med crème fraîche. Mm. Okej, nu. Yeah. Oj, ja, kolla! Helt ärligt! Det ser ju typ coolt ut, eller? Ja, det här ska alla familjer ha. Det här är min bästa vän. Är det på riktigt? Ja, salladslunga. Man sköter sallad, man slungar den, den håller längre. Jag har alltid tänkt att det där är en liksom väldigt onödig investering. Nej. Nej. Kan man liksom garnera upp fint här, om du vill också. Ja. Lägga några fina blad. Nu piffar vi det sista, lägger på det gröna, sen ställer vi undan och provsmakar. Vi är klara, vi har röjt undan, maten står framför oss. Det är ett ton av godsaker mot en lite mer delikat, lättare, billigare variant. Som mycket väl också kan vara mycket godare än en köttvariant. Det får vi se, vi måste smaka. Ja, 100%, men jag vill bara... Ja, okej. Ja, vadå, vad vill du? Kolla här, Lisa. Ja. What? Har du gömt den där hela tiden? Ja. Hallå! Ja. Mm. Det är en dinosaurie, eller? Jättegod dressing. Gott kött. Jättefint skuren lök. Ska vi smaka tornet? Ja, smaka. Nej, men jag är alltid kul med rödbete. Mm. Och det för mig osökt in på den här. Jag hade ju inga ägg på min. Mm. Mm. Var den god, eller? Mm. Förlåt att jag förstör det hela. Ta mig lite, du gillar ju Dijon. Mm. Mm. Den är jättegod. Jag tyckte den var godare. Det tyckte faktiskt jag också. Och det är inte bara för att jag är ett smått litet gulligt geni. Utan eller lite narcissistisk. Nej. Men jag ska... men den var godare. Det var jättegott. Den gjorde du faktiskt bra, Nisse. Tack. Du är en stor person. Tyst med det. Bella, du är fantastisk. Tack för att du kom. Vet du vad? Ja, vi är så här. Vi behöver inte. Jo. High five. Nej. Alla mina bästa vänner är killar typ. Jag funkar mycket bättre med män än med kvinnor. Ja. Ni hör.